Ja, hej hej och välkommen till min kanal, jag som är Figgen. Och det här är en listed där vi, Niklas har det undrar. Kan inte du ge lite tips och tricks hur man kommer vidare i spelet? För det är väldigt grindigt det här spelet. Hur får man mycket kills till exempel? Tänker vi går igenom det lite. I alla fall hur jag tänker. Är best way to do it? I don't know. Men tycker om en listed så glöm inte tumma på klippet. Så ska vi hoppa in i en match. Och så ska jag berätta lite hur jag tänker i alla fall. Och där ska vi sätta igång. Jag kommer köra som amerikanerna på D-Day Invasion. Och jag kommer inte välja några fordon idag. Bara för att visa just infanteriplayet. Det vi börjar med, det tar vi vårt portarteam, tar vi inte, vi tar er. Det vi möter nu, det är ju en massa tyskar som står på stranden och skjuter ner mot oss. Så de har en ganska trevlig position. Kollar vi kartan här nu. Så ser vi att här, rätt fram är pointen. Jag brukar gå vänster eller höger. Tvärtom, nu är det tyskarna. Jag brukar gå vänster eller höger för att ta en position. Så där borta har vi en tank. Den kan vi följa efter lite kanske. Och hoppas på det bästa. Om 10 sekunder har vi också en artillery strike. Och den tänkte jag också visa lite hur jag brukar lägga ut dem. Funkar det alltid? Nej, det gör det faktiskt inte. Men man kan hoppas. Vi ska ta och ducka undan här. Ta artillery strike om man trycker på den. Och sen lägger vi den precis innan. Nu är det där en bunker så att vi kommer bara ta folk som står på bunkern. Men jag brukar försöka köra på folk som precis innan pointen. För jag vill inte liksom stunna mina vänner va. Kommer vi in här, här kommer vi in. Och så nästan pressa kanten här. Ska vi gå in och hoppas för att det inte är någon här. Någonting som man kan lära sig också det är att har man en granat så vill man ett inte gå i barbed wire. Men släng över granaten först. Här är det liksom om skyttegravar och grejer. Får vi en träff där så vet vi att det kan vara någon nisse där. Nu är vi ju redan inne liksom. Fortsätter det här längs högen bara. Se om vi kan pressa längs den här väggen. Där har vi några som redan pressar. Vi har inte fått en enda kill av vår artilleri. Jag till man kanske gå upp här. För att det vi vill göra är då flankera motståndaren. Men där gick vi för långt. Nu har vi gått för långt. Sen är det bara fortsätta så här. Mitt mål är att jag vill att fienden inte ska kunna ta sig fram till positionerna va. Här har vi en liten bunker va. Är den här autofire på den här? Ser jag ut, undrar om jag kan förstöra den på något sätt. Oj, här har det pangat in lite. Sätter att våra gubbar ska gå hit så kanske vi kan ordna det sen, vi får se. Då får vi ryggen på dem. Så kan ha sikta också. Det kan jag inte hjälpa er med. Träd vi kanske kan använda. Här har vi Nisse. Vi väntar här lite bara. De flesta tyskar är ju här inne. Där ser vi en till exempel. Och han är död. Och så hoppas vi att det kommer en svärm som vi kan ta. Det är väldigt mycket tyskar där borta också tror jag. Egentligen bara vänta nu. Mycket folk inne redan. Där såg jag en tysk. Nu är vi här inne. Kan man med explosive pack bara lägga den så här? I don't know. I don't think so. Bara ner på marken. Där har vi mycket folk. Och så vill vi helst inte dö. Och sen kan vi flanka dem i ryggen så här. Helst kunna sikta förstås. Och där är någon som skjuter på oss. Där är folk. Och så byter vi position. Där har vi en tanke. Varför skjuter jag på tanken? Jo, det är för att de hade en commander som tittade upp ur grejen. Ur själva hålet på den. Så kan vi få han så är det ju en liten win. Så kör vi stående här med bränngannen. Nu har vi taskat mammo så nu får vi nog låna ett vapen av tyskarna. Och det kan vi nog använda till vår fördel. Jag mår i den heller. Uff. Vi behöver inte gå på pointen där. För jag tror vi har folk. Som gör det. Marka tanks är mycket viktigt. Men använder V. För att göra det. Väntar vi in en spånrunda här bara. Hallå du. Han kraschar. Inte tagit den där, men vi ska ju hjälpa till då. Då tar vi Mitchell Brown här som ändå har en grisgun. Det är ju bra att faktiskt klara bunkrar med.
Men nu går och dör på direkten. Någon som nukar här. Ta ner, tror. Och ser man lådor och sånt, skjut sönder dem, för det kan vara spawn points. Och då måste de spåna längre bort. Det underlättar väldigt mycket. Här har vi någon som skjuter. Han är död. Vi lånar hans vapen. För den är MG42. Nu kan vi lägga oss i det här hörnet och vänta lite. Hjälper vi till att kappa ändå. Så, well done. Ska vi nästa. Tyskarna skickar iväg bombplan på oss. Och likadant nu. Det är att försöka köra... på vänster där. Inte rätt på, aldrig rätt på. Det är rysk taktik, det kör vi inte här. Och så har vi fått ihjäl några här. Spannar vi ditt vapen. Fram med grisgun. Och så kör vi samma taktik här, att vi ska försöka stoppa dem från att ta sig dit så våra nissar kan ta sig fram. Kan ju vara så att jag får bomber i ögat. Hatar att få bomber i ögat. Nu är det ett hus vi kan bo i. Så då har vi 18 kills, vi har inte dött en enda gång. Ja, alla i vårt lag, i vår skåd har dött. Men ingen hel skåd har dött. Hallå så. Fan till ni så här va. Problemet med det här också är att det får svårt att få tag på resurser i form av ammo och sånt. Och nu kommer de vara efter mig. Vi ska se, kan jag komma upp här? Ja! Så. Här är bra kampposition. Och så bara väntar vi in dem. De vet ju att jag är här nu, så förhoppningsvis går de och jagar. Här har vi Nisse. Där fick vi en bomb i ögat. It's okay. We're alive. Inga fönster eller så här. Här är väldigt bra också för att om de ställer sig här nere, ja men då kan vi plocka dem. Det är mycket folk där inne, så att jag funderar på att göra en YOLO. Nu kan jag bli skjuten från vänster. Vi går in och rensar det här huset. Var det bara en kille? Nej, det var det inte alls. Affel, knaffel! Men det där! Det gjorde vi bra ändå, tycker jag. Och sen går vi då... Vi fortsätter på vänster flank. Håller där liksom. Och så går vi bara upp här. Och då har vi 23 kills and death. Det får man vara nöjd med. Försöka ta så långt in vi bara kan. Ibland har ju de trupper här uppe också som är lite stökiga. Kanske var en position eller? Där ser vi folk. Här får man ju haft sniper då. Nu är inte AT:n det bästa för sånt här. Men det stökar ju till lite för dem. Nu gillar de inte mig här. Ding. Och så drar vi dit en till. Fan, det är nästan lite som en mortar. Gör det skada så gör det skada. Och då gör vi nytta. Just nu träffar jag inte ett skit. Jag vet att jag kan andas så där, men det blir mest stökigt då. Där dog han. Till slut. Kanske borde bara lägga mig ner så här då. Och som vi ser på tyskarna här, de springer bara rätt på. Och så blir de utflankerade. Jävlar vad många det var där. För vi har en grupp där borta också som skjuter neråt här på dem. Så de här är ju en dålig situation. Och som sagt, jag vill inte säga att det här är världens bästa taktik. Till exempel att hade jag haft min antitank kvar nu så hade jag kunnat använda det till något bra. Nu har jag inte det. Och jag har ingen som kan bygga... vad heter det? Ammo boxes. Så här sitter vi nu och inte kan ta ut tankarna. Och då verkar de se mig. Så att då får jag byta position. Och nu är målet att ta ut den där tanken. Tanks är ju farliga. Undrar om vi kan slänga den här så pass långt. Så att den får ont.
Den fick ont. Och det där var värt det, tycker jag. Det där var helt klart värt det. Får man offra sig lite. Och så fortsätter vi bara ge eld här på... Hjälpa till mot flanken, liksom. Aj. Ja, sen kan man bli utflankerad. Och då dör man. Och nu är det nog folk nära där. Nu är vi beredda på det. Det kan komma tyskar där när som helst nu. Där är de tysk. Hallå så. Här är det två tyskar till. Nu är de inte tyska längre. Ge mig granat. Och så ska vi till nästa. Och då är den där bunkern då. Men då har vi lite mer att manövrera här på vänsterflank. Fortsätter med det. Där tror jag mycket folk. Så jag bara drar lite skott och hoppas på att det funkar. Även om jag inte har något skott att byta ut med. Men den här gubben hade en egen springfield, så jag... Ah, fiskpinne. Dåligt. Ner. Artillery strike. Precis innan där. Så. Bam. Förhoppningsvis tar vi något. Det är någon som siktar bra där. Sluta med det. Nu siktar de ju bra. Det får de ju sluta med. Definitivt. Men vi fick ut vårt artilleri i alla fall. Förhoppningsvis så tar det någon. Och nu har de väldigt koll på kullarna där. Då kanske vi får gå lite tajtare. Ut med smoke. Varför inte? Vårt artilleri bangade. Den pangar inget. Nu ska man som sagt kunna sikta också. Vilket är väldigt bra. Man kan. Så var jag MG. Då kör vi höger flank den här gången. Det gäller att växla upp lite. Vi har 54 kills. Jag har mest hela laget i alla fall. Market tank. Här sitter vi ganska bra, tror jag. Dead. Så hjälper vi vårt lag på det här sättet. Aj, aj, det var en MG. It's okay. Men det som är bra nu är att vi vet ju ungefär vart den där MG:n är. Om vi kan marka den så kan vi bomba den med mortar. Så pass hjälpa till, va? Interactive map. Den var ju typ... Är den typ här någonstans? Vi säger det. Sätt upp en marker till mig själv. Upp med mortaren. 107 meter. Nu kanske jag springer mig själv. Vi får se. Så har vi 200 meter ish där. Så har vi lite tanki-tanki. Mortar med lite tur kan ju faktiskt slå ut dem. Tror vi träffa tanken, va? Nu har jag inte span på höger. Byter vi gubbe. Och mortar tar inte mycket skada just nu. Nu tar man ut banden eller något sånt där så hjälper ju det också. Vart hade vi tanken nu då? Panama, please. Vill jag veta vart han är. Där, 200 meter. Lägger vi bara stort jävla eld här och hoppas på vetrutan och så chargerar vi. Punkten är ju snart klar. Ser vi uppe till höger hur det träffar. Bara en smoke, det sista som händer. Byter vi gubbe, let's go. Det är väldigt bra om folk markar sådär. Det är kanske någon med AT som tänker, ja men det där kan jag ta fucking jävla bombjävel. Artilleri till och med. Där har vi tagit den. Så nu kör vi höger flank igen. Och så är det bara nöta. Så har vi en artilleristrike här om 5 sekunder. Och den tror jag nästan kör mitt på grejen. 1-0. Bam. Och så kör vi där. Så, gränsar bara. Pointen. Så vi får. Så fick vi en del assist också. 64 kills. Vi har börjat tappa lite. Här skulle vi haft MG istället.
Men det går bra. Och så slänger vi en granat så högt vi kan. Och så ner i bunkerna. Eller vad heter det? Där, dubbelkill med den. Det viktiga nu. Ah! Ofta! Schweinhund! Vajo! Kula! Hatar när folk kan sikta. Nu tar vi... Jag sa, jag ska inte köra någon fordon! Jag kan inte hålla mig, det är snart slut också. Jag har berättat vad jag, hur jag brukar göra. No active spawn point. Sluta! Jag vill ju ha den! Ja, antitankegänget. Here we go. Cirka 100 meter. Då ska vi se. Increase aim då. 110. Bam. Drar vi iväg ett skott där. Träffade någonting. Kanske inte var tanken just. Där har vi en man. Affel kan affel. Det är någon som ligger och siktar här. Så. Vi rensar om han. Fan! Ibland känns det som att man spelar själv faktiskt. Ta den där och ät. Som är i skogsbrynet här. Du har ett AT kvar. Åh, den där tanken körde så jävla dåligt. Den friendly tanken. Hopp! Och vi gjorde ingenting på den där jävla tigen. Tigen gjorde någonting på oss. Han sa mjau mjau och sen är vi fuck döda. Ja, operation flankering fortsätter. Åh, vad otur! Nu då. Ge mig så jag får skjuta ner deras plan! Bitte! Skjuter lite random. Och sen... bomb, bomb. Tycker vi skadad nos. Och där tog vi ut tanken. Fan vad bra jag är! Och vi har 74 kills hittills. De har över 100, men de är defensiva också. 8 death har vi. Reloaded. Var beredd på att det kan finnas plan i luften. Sänka hastigheten lite. Vattnet i tanken börjar koka. Sänka ännu mer. Lite assist så fick vi. Sen är frågan om det är ett annat plan i luften. Hör ju någonting skjuter. Ja, det hade vi. Sakta vi in jättemycket. Ska man flyga förbi med oss. Ska vi hem och... där hade vi en. Packa upp. Ryker. Och där är han död. Fan vad bra jag är. Säger jag igen. Använder resterad ammo. Upp. Och sen hämtar vi bomber. Men då fick vi ner plan. Det är ett bra mission ändå. Låter som vi har ett plan här. Kan ha hört fel också. Här tog vi några med maskingunnen i alla fall. Ut med bomberna som gav en liten kill. Gäller ju mycket också med bombandet att folk visar vad saker och ting finns. För annars bombar man ju typ i blindo. Ett maskingun är stört tror jag. Oj, oj. Evacuate! Nu måste vi bara uppåt se om... ah, jump it! Parachute! Norris! Akta benen! Oopsie! Let's go! Inga problem. Fortsätter operation Flankenstein.
Blankensteins monster. Har vi oss in i det där huset, tror jag. Tror den pointen låg här förut. En liten flankning så där. Hur känns det, gubbar? Triple kill by Norris. Så en antitanker där. Jävlar vad sura de blev. Okej då. Kan vi leva med. Då såg vi på ett ungefär vart de var. Så vi siktar lite till höger där. Om... Aj. Point. 114 meter sätter vi in på. Så att det säger 116 då. Likadant på vänster sida. En dog i alla fall. Två dog. Tre dog. Okej, let's go. Jag har inte tid här att hålla på, hålla på. Mycket på högerflanken. Det är nu ingen som går rätt på, så då får jag göra det. Granat ut. Nej, det där är inte granat, bara så du vet. Bara in granat här. Hopp. Inte om det fanns någon close combat-vapen här. Bränn får du duga. Nu bränner vi dem. Säger jag och direkt får ett jävla arsle i tratten. Och så dör vi igen. Och så dör vi igen. 102 kills. Plockar vi dem. En och en. YOLO! Ha! Ladda om! Inte ens den sprängdes. Men vi vann! 42 minuter tog det. Figgen, bästa sulter. 108 kills, vi fick mest i laget. Då ska vi se vad vi fick då. 108 kills. 10 headshots, 12 machine guns, 5 bomber, 14 trippel, 4 mortar, 3 ground artillery. Ja just det, det använde jag ju. Kill of service used the vehicle, 2 tanks, 11 long range, 1 plan, 16 submachine guns, 7 multikills och 21 double kill. Så det får vi vara ganska nöjda med, tycker jag. Det blev mycket brupp, brupp. Favoritsekvensen var väl när jag snodde en MG42, skulle jag säga. Tyckte ni om det här? Glöm inte att tumma upp klippet. Glöm inte prenumerera och lämna en kommentar. Vad ska jag köra här näst här på en listet? Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gott nu. Hej då!